Du förstår? Jag ska berätta till er hur ni jobbar. Har ni gjort operation? Vad är för operation? Bilmekaniker som operation, som ni ser i Karolinska. Mannen, vilken mekaniker, vilken grej. Han säger att vi ska städa, vi ska diska, vi ska tvätta bilar. Kanske vi blir mycket bra mekaniker. Låt oss lita på honom en gång. Låt oss lita. Varsågod. Det är mycket fint bil, kolla. Det är Porsche. Ahtjujak, vill han ha bil? Visst du vill du ahtjujak? Det är bättre för dem att ahtjujak? Jag kan Porsche, jag har till. Jag kan inte ta på, jag säger alltid. Vad är det som jag säger? Jag säger det. Har du sett att jag kan tvätta mina? Han ska lära oss mekanik. Det gick härifrån, eh? Hej, hej, vad är det med det? Jag kommer för att bli bilmekaniker, inte tvätta mina. Kom igen, gör den uppe. Ja, jag vill gå. Ja, ja.